Vill du känna likadant och vara så här taggad när du ska öppna pack? Nu ska vi öppna pack. Och eventuellt få såna här spelare. Vi får 90 plus Latoris! Men jag såg det! Så tycker jag definitivt att du ska gå in och checka playerhot.com. Ange rabattkoden Jonk för 2% rabatt. Riktigt bra sida, säljer FIFA point till Xbox One och PS4. Och det som är bra med sidan är att det är live chat på konto direkt. Välkommen tillbaka och till er på kanalen. Idag är det dags för lite stream highlights som var nu under veckan. Och jag hade med lite gäster in i streamen och vi gjorde en del roliga saker. Och vilka gäster hade jag med? Jag hade med mig Oliver Sipus, jag hade med mig Sunalicious. Länken till båda deras kanaler finns i beskrivningen. Och ja, det vi gjorde det var att vi körde lite games med Bean Boozled. Så det vi började med var att Oliver versus Sunoff skulle köra foot draft. Den högst rated foot draft kommer få käka. Den högst rated foot draft slipper käka en sån här böna. Och så därefter så gick jag över och körde lite pack mot varandra. Så den fick lägst rated att vi käkade böna bla bla bla. Så det är lite därför det är så här. Det kan vara lite sämre kvalitet bara framför en stream. Det kan vara lite svårt att hänga med bara framför en stream. Hoppas kommer digga det ändå, för jag kommer säkert göra lite fler framöver med den här Bean Boozled. Och ni verkar gilla det. Så yes, smash den like-knappen och allt sånt där. Och ja, njut av de här Bean Boozled challenges liksom. 3-3 magic. Jag kan inte säga, jag kan inte ta mig. Way out. Jag är ledsen alltså. Nej, vi kör way. Vi kör med en styrka divit, vi har Ronaldo där. Ja, vi kan ta nej. Jonas Olsson. Nej, jag kan inte. Messi. Hello there, big boy. Big boy. Oh, we meet again. Hello, motherfucker. Jag måste ju köra frisket. Ja. Tränaren kanske räddar dig. En spansk tränare. Fuck a brother up, please. Woo! Fuck a bitch. 106. Tatiago CM, busket, konst. Jag tror fan det. You're not fucked anymore. Jag skulle köra fem. Ja, jag kör fan den alltså. You're fucked. Yes, I am. Oh. Mina Queen. Ta Texeo. Mm, ja. Alltså, vilken ska jag spela? Ska jag snurra eller? Nej, men alltså, är det ett skämt eller? Helvete. Är det ett skämt? Alltså, seriöst. Är det ett skämt? Alltså, du kan fan dra. Alltså. Sippe, dörren är där. Ingen var det. Fuck off, vill jag? Nej. Och så grissman, så är det. Men alltså, det är ett skämt! Vad? Skämt! De högst rated i La Liga Strymt Caesar. Allé, allé! Men du är fucked sen alltså. Ja. Nej, jag vill inte. Vill dock ha haft... Jag vill inte. Vill dock ha en mittfältare innan. I regret my Modric, kolla nu. Nej! Vad väntade. Yeah! Nej. Ni har bannat mig 2 gånger det här året. Coinwhippat mig 1 gång. Jag blev hackad 5 gånger. Kan jag bara få vinna det här igår? Alltså, det är så nära. Det är sjukt. Sandro, va? Vadå Sandro vänsterback? Fan ska han in där för att tappa ju kemi? Ronaldo mot Neymar. Det funkar inget. Fick man det? Joel Ek saves the day alltså! Joel Ek saves the fucking day! Nej. Båda tar? Ja. We're all in this together! Together! Yes. Bänkligt hårt. Så är jag. Nej, en gröna. Oh. Det är antingen lime eller lawn clipping. Det är lime. Det är lime. Eller gräs. Nej, det är lime. Det är lime. Såg du sådär lång tid för dig? Ja, det. Nej, men det är inte så farligt. Det är det. Nej, det är nog lime. Ja, det är lime. Så är jag. Tack. Gula. Nej. Är det nej, det är rutten, nej. Amina Queen, mannen. Visst är det den? Ja, jag tror det. Nej, eller? Jo, kom grabbar. Ja. Du var ju taggad, sorry. Jag ska suga lite på mig först, jag sannar upp lite mot så här. Ja, oh, fuck me. Nej. Nej. Eller? Det måste vara popcorn. Nej. Eller? Jag vet inte. Den smakar jättekonstigt. Det måste ägg måste du. Ägg måste du känna av alltså verkligen. Ja, då var det så här popcorn då.
Det smakar fortfarande inte gott. Det smakar inte popcorn, kan vi säga. Fuck. Det där var alltså lite draft och sånt där med Beanboozle. Och nu är det dags för att öppna lite bronsbacken, så får lägst ratat som sagt kommer få käka Beanboozle. Så ja, ni får bara se och njuta liksom. Den som får lägst ratat får käka. Okej. Vem vill börja? Du. Ska jag börja? Ja. Nej, jag vill inte börja. Jo. Nej, Sippe, du förlorar, du börjar. Nu tar jag alla mitten här nu, bara för att liksom. Hoppas du får det bajs. Ja. 75, snälla. Nej, jag trodde det var flammeni. Grisman var bra i sådär. Det är riggat, det är så jävla riggat. Och nu kommer vi, nu flashar upp direkt här. Nej. 76, nej 77. Vi kör alla bara, han var fan, han håller. Han var sämst. Och hur gör vi nu då? Ska vi ta en till? Jag vet inte. Ja, vi, I guess. 25 kopack. Vi kör en till. Det är skitsamma. Okej, okay, okay. Vi kör. Jag börjar. Jag tänkte här. Okay. Eller ja, okej. Okay. Du var god när du var kid. För en gångs skull kan du väl göra någonting för min skull liksom. Kom igen. 74, snälla. Åh nej. Kom igen, Sebastian Larsson. Nu är det Sebastian Larsson. Det blir fantastiskt. Det är inte den där, det är den där. Det är den som jag hade. Den du hade. Ja. Fuck, jag kommer frätta ett ägg. Jag kommer fucking spy, jag hatar sånt här. Alltså jag mår illa på riktigt. Taco hype, tänk på att det är tacosmak. Fan vad vi gillar det då. Ägg. Jag kan inte, nej! Livestream! Vi kör en silverpaket, vi kör en silver. Åh, jag får silver! Ja, vad fan är det där? Han måste röst! Silver. Jag bara, jag kör brons, han bara. Det är dags igen alltså. Alltså vem fan tar en... Vem fan får 67 i bronspack liksom? Ut ett ägg. Nej, det är hundmat eller chokladpudding. Nej. Eller dog food, baby. Eller chokladpudding. Nu kör vi. Nej. Alltså att du kan ha smaken i käften. Jag spyr upp skiten direkt. Utan säger jag kan streama hälsa från mig. Guys, I'm 25. How you doing? Men alltså du är sjuk. Vet inte vad det är för smak. Nej, jag har inte en aning. Det var nu du började spicea till lite. Bara för Oliver var helt jävla sjuk i huvudet. För han kunde käka varje jävla böna utan att veta vad det är för jävla smak på skiten. Och han kunde käka varje utan ens reagera. Så jag och Anton så åt han att ta de tre värsta bönorna som finns. Och det han ska göra, det är alltså the triple doom liksom. Alltså fy fan, kolla bara på det här. Alltså det är helt helt rönt. Du måste ju pröva, för du är ju fan dum i huvudet om du inte känner någonting. Snälla, ta bara tre random. De värsta. Antingen spya eller persika.
Och sen hundmat eller chokladpudding. Hundmat eller chokladpudding och sen popcorn eller ägg. Mm. Ali. Ali. Hur går det då? Mm. Har smakat värre. Vad fan är det? Åh, jag kände ju. Va? Hur kan du tycka? Va? Ja. Jag kände din andedräkt och det var inte gott, kan jag säga. Smaka bättre, vad fan har du smakat då? Nej, men jag känner ju också nu. Eller hur? Ja. Det är hundmat. Det ligger i luften. Är det? Ja. Är du säker på att du har, alltså, att du känner smak? Det ligger i luften. Jag vet inte. Tack och godnatt för idag. We will be back tomorrow. Yes. Back again. Så som sagt, hoppas ni att diggar den här videon. Det skulle vara jättekul om ni valde att smasha like-knappen för mer sådana här videos som jag sa. Och om ni vill se hela livestreamen finns en länk i beskrivningen till det. Det är mot slutet av streamen när vi kör det här. För jag kunde inte få med allting som var med i den här streamen. Varför då skulle det bli alldeles för lång. Den är lite över 10 minuter sånt där nu. Men hoppas ni diggar den ändå. Så yes, ni får det så bra. Så hörs vi sen. Hej.